Tjenare, tjenare och Omar här, och nu tänkte jag faktiskt köra en lite random vlogg här för er. Anledningen till varför den här vloggen kommer ut helt random så här mitt idag på en onsdag klockan, ja vem vet när, är för att jag vill berätta för er att jag har haft en väldigt konstig dygnsrytm på senare tid och därför har videosarna kanske kommit ut på väldigt konstiga tidpunkter eller så har de inte ens kommit ut alls. Nu har jag faktiskt troligtvis fått tillbaka min gamla vanliga dygnsrytm. Det går upp klockan 7 på morgonen och spelar en video till klockan 12. Vilket brukar vara min vanliga dygnsrytm och som brukar jag redigera resten av dagen. Men nu har inte riktigt det gått, för då har jag vaknat klockan, låt oss säga 2 eller 3. Och följden av detta är inte bara en väldigt trötthet, utan det är även det att dagarna blir väldigt korta. Eftersom att mina föräldrar går och lägger sig klockan 9. Och de sover där inne, så vill de helst inte att jag sätter mig och spelar in någonting efter den tidpunkten. För jag har ju en tendens att bli ganska högljudd, så att säga. Men nu har jag som sagt börjat gå upp klockan 6 på morgonen igen, klockan 7-6 någonting där. Och följden av detta är att jag kan börja spela in klockan tidigt på morgonen. Och sedan redigera klockan sent på kvällen, eftersom att då behöver jag inte spela in någonting utan jag kan sitta och redigera till typ låt säga 11-12. För då kan jag gå och lägga mig i rätt tid och fortfarande komma upp i rätt tid, vilket är bra. Så nu, om jag lyckas här, så ska ni få ut en video varje dag. Det kan bli undantag på helgdagar, för nu i helgen till exempel så ska jag till Stockholm på ett litet evenemang. Och men jag tror inte det ska skada er, eftersom jag kan ju spela in det på fredag och sen ladda upp det schemalagt liksom hela helgen. Så skit i det. Det är lösta problemet, du och jag. Kom ihåg att det var du som kom på idén för det där. Inte jag. Jag kom inte på idén att videon skulle komma upp, eller att jag skulle spela in på fredag. Fan vad jag sluddrar i den här vloggen. Men jag ville bara ha det sagt till er att nu kommer det troligtvis komma video som den ska. Problemet. Nu kommer problem nummer 2. Vad i helsike ska jag spela in? Jag vet att ni gillar Citizen Burger Disorder. Och även att ni har hypat väldigt mycket för Give Up. Det värsta är att börjar jag spela Give Up nu, så kommer det nog bli sista Give Up-videon, för jag kommer nog klara av spelet. Självsäker 3000! Woo! Nej, men jag kommer säkert klara av Give Up nu om jag sätter mig och spelar, vilket kan bli lite tråkigt. Och Citizen Burger Disorder, eller Disorder Citizen... Ja, hamburgerspelet som han är helt handikappad i. Är nog ingenting man kan göra en mycket längre serie på, eftersom att det inte finns så mycket mer att göra, utan det känns som att jag har nått toppen på vad man kan göra i Citizen Burger Disorder. Det känns som att inte jag kan göra så mycket mer i det spelet, tyvärr. Men det är klart, vill ni ha mer Citizen Burger Disorder, så är det klart att fixa mer Citizen Burger Disorder. Loadout, ingen stor hit, ingenting vi ser mer utav, så den serien bryter vi totalt. Och sen kommer en väldigt tråkig grej. Herregud vad dramatisk man kan vara. Lyssna på mig, jag är så dramatisk. Hur ska jag kunna berätta detta för er? Jag har problem med Dead Rising 3. Jag och Cytro spelade in i 2 timmar. Och min dator ville inte det. Det enda jag fick ut av de där 2 timmarna var 5 minuters inspelningstid. Vilket fick mig att bara... Who the fuck am I going to kill today? Rage time! Typ så kände jag när jag såg att det där lilla Dead Rising 3 arbetet som vi la ner röven på inte existerar längre. Så Dead Rising kommer ni numera bara kunna se på hans kanal tills vi spelar in igen, och det kommer troligtvis bli en vecka kvar tills dess. För både jag och Cytrus, eller ja, mest Cytrus har för mycket att göra för att jag ska kunna spela in med han så mycket som egentligen krävs för att kunna göra en serie The Dead Rising 3. Som hade ett väldigt långt spel. Herregud vad jag grubblat på i den här lilla vloggen. Men jag tror inte det finns så mycket mer att säga till er än att ni ska skriva ner för vilket spel ni är sugna på att se framöver på min kanal. Helst någonting i Let's Play-genren, men det kan även vara någonting i Livecom-genren. Glöm inte vad jag just sa. Glöm även inte att klicka på gilla knappen om ni gillar vad ni såg. Och lämna diverse kommentarer om det är någonting ni undrar över. Så hörs vi i nästa video. Tack och hej, ler på steg.
Booyah!